Andreas att han är en av de snyggaste i Sverige och helt klart, men han är bara allt jag vill är att han ska vara kär i mig. Jo, då hade jag dött. Nej, men Johanna, är du seriös? Ja, om du hade sagt jag är kär i dig, då hade jag dött. Jag vet. Okej. Jag kommer att köka hos dig.